Mitt namn är Daniel Svärd och jag har glädjen att sitta idag med Trine Grönlund. Välkommen. Tack så jättemycket. Du är till hälften danska. Ja, faktiskt. Och du faktiskt, har en rysk skön, en vacker klänning på dig. Ja, och jag skulle nästan vilja säga att jag är helt dansk faktiskt. Ja. Du är så glad så du utstrålar liksom det här hygget ja. Som man hittar i Danmark. Ja, det är jag som är definitionen av hygge. Men nu har du varit i Lund i många år, ja. Några år. Och från New York, 12 år. Ja. 12 år i New York, det gav mycket energi och en viss utmattning i slutet. Ja, men det kan man nog säga. New York är en sån här stad där man liksom, den känslan man kommer dit med förstärks. Liksom. Mm. Så att kommer du dit och är liksom en hungrig tjej som är sugen på livet, som har massor med energi, som gärna vill lära sig allt om, i mitt fall, reklambranschen och sådär, så... Ja, men då skruvas det upp där och då får du liksom den här kraften av att få uppleva det. Men går du sen in i någon svackare idéer så får du uppleva det lika kraftfullt också. Liksom. Och idag är du moderator och du föreläser och du pratar om slow, långsamhetens lov kan man säga. Ja. Och energi, Det är upplyftande inom oss. Ja. Du får nästan trademarka det där. Energi. Ja, jag försökte göra det men det låg för nära energidrycker liksom. Jaha. Jag tänkte, tänk om man kunde göra en energidryck som inte var socker utan som gav styrka liksom. Ja. Men nej, det funkade inte riktigt. Det var nog för nära. Det du jobbar med företag, du jobbar med organisationer, Öresundskraft mot utbrändhet och för välmående liksom, mental hälsokraft. Ja, jag brukar prata om det som mental hållbarhet. Jag tänker liksom att vi börjar få upp ögonen för miljö, hållbarhet från ett miljöperspektiv. Vi pratar om det från ett social hållbarhet, men vi pratar inte om mental hållbarhet. Och jag tror att den är liksom nästan förutsättningen för att det hela ska hänga ihop på något vis. Mår vi inte bra så presterar vi inte bra. Då blir, i företagssammanhang så blir inte kunderna glada och då blir inte lönsamheten bra. Från ett samhällsperspektiv, mår vi inte bra, vi kommer hem från jobbet och inte har någon energi kvar till att laga någorlunda god mat till oss själva och familjen, eller vi orkar inte engagera oss i det samhälle som vi är i. Då faller liksom hela ekvationen. Så att jag tror att mental hållbarhet är jätteviktigt. Att vi börjar sätta det på agendan också. Och sinnet. Min farmor blev 99,5 liksom. Mm. Och på den tiden då var det inget problem med sinnet. Man arbetade sig trött och man sov gott. Och man åt enkelt för man hade inte råd med mer liksom. Mm. Och man jobbade sig fram i livet. Idag så är det som att vi lever längre och längre. Men våra sinnen orkar inte riktigt hela vägen. Nej, jag tror liksom längst i förr så har det nog funnits fler naturliga pauser inbyggda i livet på något vis. Så att när frosten kom då gick man in och vilade, eller när mörkret kom gick man in och vilade. Nu har vi inte dem, utan nu är det ju vi själva som måste se till att vi får pauser i livet. Och det i och med att den utvecklingen som har varit de senaste 10 åren har skruvat upp tempot så mycket, så tror jag att det är många av oss som har glömt riktigt vad är det vi vill i detta liksom, och vad är det någonstans vi vill sätta gränserna. Och det tror jag är det som vi måste lära oss, att stanna upp och liksom tänka till lite, att ha den här kraften av att kunna stanna upp och ta medvetna beslut omkring hur vi vill leva. Och du jobbar med 10 principer som man kan implementera. Ja, ja men precis, jag liksom... Jag har tittat lite på de 17 globala målen som sen har omvandlats av de här... FNs. Ja, precis. Och när man då tittar på dem så har det ju varit svårt att tolka, okej, vad är det jag kan göra som individ i det? Så då har ju de här Good Life Goals gått in och översatt dem. Och sen så tog jag deras översättning och hittade liksom 5 områden där jag tänkte, ja, men här kan jag vara med och bidra. Så att då, och mycket av det handlar om att sprida kunskapen omkring mental hållbarhet eller mental hälsa. Så att där så har jag liksom försökt att hitta 10 principer eller 10 nya vanor som kan hjälpa oss att i vardagen få till ett bättre välmående. Och vad är det för 10 då? Ja, men ett område som jag tycker är jätteviktigt, det är ju att vi börjar lära känna våra hjärnor mer.
att vi förstår oss på hjärnan precis som vi förstår oss på kroppen. Så idag så förstår de flesta av oss att har vi suttit för länge, då måste vi röra på oss. Har vi inte ätit så är det inte så konstigt att vi är lite trötta liksom och så här. Men med hjärnan är vi inte lika medvetna om det. Att om vi har suttit länge så har ju inte hjärnan fått något syre till exempel. Så den har inte fått någon mat, så då börjar den liksom, då kan inte den fokusera. Och när vi inte kan fokusera så sitter vi liksom bara, ja men nu måste jag verkligen fokusera istället för att ta oss och resa på oss och liksom gå en liten promenad och få lite syre till hjärnan. Mm. Sen tror jag mycket handlar om att lära sig att hjärnan liksom, det här hjärnkontoret som styrs av alla våra tankar, hur det hänger ihop liksom med hur vi mår och hur hjärnan hela tiden skickar och kommunicerar med dig och skickar dig viktig information genom känslor. Så att om du sätter handen på en kokplatta så kommer hjärnan att skicka en signal till dig att du har uppnått en fysisk mental eller fysisk smärtgräns här, ta bort handen för att du bränner dig. Likadant om du har uppnått liksom, eller övergått en mental smärtgräns, så kommer hjärnan att liksom säga, du, nu har du stått och stampat i de här sketna tankarna så länge, nu har du varit stressad så lång tid, nu har du haft 1000 saker i huvudet så lång tid. Jag skickar dig en signal att du mår dåligt, så får du liksom ta till den informationen och rätta till det här. Men istället idag så är vi så här, nu mår jag dåligt, och så sitter vi liksom och så är det precis som det är någon dom istället för att det är en termostat att oj, det är minusgrader ute, jag kanske ska klä på mig lite varmt. Oj, jag har kanske lite lågt på energikontot idag, jag kanske ska vara snäll mot mig själv. Så att det finns så mycket liksom, så en av de grejerna som jag verkligen hoppas på är att vi får upp kunskapen kring hur hjärnan funkar. Det är en princip. Vårt inre universum. Ja. Och någon annan grundpelare då? Av de här 10? En annan grundpelare är till exempel att välja lugnet. Det inre lugnet så ofta du bara kan. Och det tror jag, om jag tittar på den största skillnaden på hur jag jobbar idag jämte mot hur jag jobbade som arbetsnarkoman i New York, där man liksom var på 24/7 liksom. Så är det att jag någonstans har lärt mig att ha tillit till att lugnet, det finns inom mig hela tiden. Det är liksom ingenting som styrs av det yttre kaoset. Det påverkas, men det styrs inte av det. Så att även idag när jag liksom är, om jag är stressad, så är det väldigt skönt att veta att ja, men jag skulle också bara kunna switcha så här och känna lugnet. Och det lugnet är... Hur kan man träna upp det då? Hur kan man lära sig hitta den switchen? Ja, man får liksom lära sig dels att justera hela tiden. Att till exempel oftast de sakerna som vi blir stressade över, eller som liksom, det är ju konkreta saker som händer. Att man stannar upp i det och på något vis tänker, är det här någonting som jag kan göra någonting åt? För i så fall, lägg all kraft på att ändra den här situationen. Och det har jag blivit duktig på, liksom att ja, men okej, vad är det jag kan göra åt det här? Vill jag det, även om det tar lång tid, kan jag liksom påverka den värld jag är i? Men om vi inte kan det, om jag är i en situation som jag inte kan påverka, då har jag blivit superduktig på liksom att bara acceptera att ja, men okej, nu är det så här. Nu slutar jag att mata de här tankarna. Liksom. Att de här tankarna som har hijackat mitt hjärnkontor och som jag står och stampar i och som gör att jag känner mig så stressad, att jag någonstans liksom säger, ni får lov att hänga här i mitt hjärnkontor, det är helt okej. Men jag kommer inte att mata er längre. Jag kommer inte att ge er mer uppmärksamhet. Och så till slut så liksom kan de inte leva där, för att då måste de bara gå vidare. Och det finns liksom 65 000 tankar som ska igenom mitt hjärnkontor varje dag. Så att då får de liksom snällt ge sig vidare, och sen så kommer nya tankar som kanske är lite roligare. Så jag hittar lugnet i den tilltron till att jag sitter med kontrollen. Jag kan liksom välja att göra saker och ting i sin rätta takt. Jag kan liksom ta och liksom, jag får lika mycket gjort när jag inte springer. Och det har också varit liksom, och det är en annan av de här principerna, handlar om att ta kontroll över tempot i livet. Att inte fastna i tidsofferrollen, att ja, men det är så här snabbt det ska gå, utan att jag stannar upp i det och tänker efter liksom, vad är det för tempo som jag vill ha? Gillar jag när det händer mycket, eller liksom
och då inser att allt ska inte gå fort i livet, utan det är vissa saker som ska gå fort och de ska vi såklart lära oss att göra ännu fortare, men det är också vissa saker som inte ska gå fort. Och gör jag dem fort så får jag alltid betala en räkning sen. Så tar jag en massa snabba beslut så får jag oftast betala en räkning i form av att shit, det var fel beslut, eller oj, det blev fel, nu får jag gå tillbaka och göra om. Och då har vi alltid tid att gå tillbaka och göra om, men vi hade aldrig tid att göra det rätt från början. Så att göra saker och ting i sin rätta takt skapar också ett lugn inom mig som gör att jag slipper liksom att... Vissa blir stressade när inkorgen är full och vissa blir stressade när den är tom. Ja, ja, det låter mer som en entreprenörens vardag. Liksom. Nu är det för lite uppdrag. Ja. Nej, nu är det för mycket. Ja. Och den tredje liksom tunga grundpelaren inom din 10. Alltså det tror jag är pauserna. Jag säger ju ofta att jag har gått från att ha varit arbetsnarkoman till att jag har blivit pausoman. Att pauserna är där jag växer som människa. Och du har inte rökt pauser? Nej, men det är många som säger vad synd att vi har tappat dem. För de var ju naturliga pauser åtminstone. Men tid till reflektion, tid till tystnad. Men tid till att återhämta sig. Att det är liksom, det är inte stressen i sig som är farlig, utan det är bristen på återhämtning som är farlig. Så för mig så handlar det livet mycket mer om att gå in, vara på, sprinta liksom, verkligen ge hjärnet, vara mer fokuserad än någon annan, prestera och få saker gjort och sen liksom hämta andan och tänka till och reflektera och sortera i tankarna. Och att få in det i vardagen kan ju vara så enkelt som att man bara väljer tystnad, om det är så jag stänger av radion i bilen, eller att du faktiskt uppsöker lite längre pauser, eller att du också, som jag tycker är viktigt, att du har koll på din hälsoekonomi, liksom ditt energikonto som jag kallar det. Att man någonstans stannar upp och tänker efter, vad är det jag behöver just nu? Har jag massa pengar på konto, massa energi på kontot, så kan jag ju vara generös och ge av det. Men är jag på minus, jag går liksom, jag kanske har mitt i en skilsmässa eller någonting, så det är rätt smart att liksom ligga lite lågt och vara duktig på att ta emot istället och fylla på kontot. Och de pauserna tror jag liksom att jag har blivit duktig på att fläta in i mitt liv på ett naturligt sätt, så att jag hela tiden har koll på, oh, nu måste jag vara lite ensam, eller nu måste jag liksom ta en helg där jag får ringa runt och säga, jag är ledsen, den här middagen som vi hade bestämt, den rymmer inte jag. Och för att kunna vara hållbar så måste jag liksom följa den rytmen. Ungdomar idag då, som ska utbilda sig ner i Lund kanske där du bor och sen leva och utvecklas inom sin yrkesroller. Vad kan du ge dem för råd för mental hållbarhet? Att hålla över decennier liksom. Ja, men om man går tillbaka till mitt råd att göra allting i sin rätta takt, så är det ju lätt som vis med facit i hand att kanske rådge kring att liksom allt behöver inte gå så fort, karriären behöver inte gå så fort, utbildningen behöver inte gå så fort. Du kan läsa och sen kanske ta ett år där du känner, nej men nu rymmer inte jag mer, liksom, nu får jag ut och resa jorden runt ett år. Eller liksom, känn inte att det måste gå så himla fort, för det är ett väldigt långt arbetsliv som vi har. Så att mitt råd till studenter idag och speciellt till de här liksom, de duktiga flickorna, men också de duktiga killarna som sätter sån press på sig själva, är liksom att se till att du gör det utifrån det du brinner ifrån och det som... Det är du själv som liksom känner att det här känns kul. Liksom. För det är en sak att känna att hjärnan liksom är passionerad. Men jag är så jäkla hungrig på att vara med och göra skillnad. Och kunna liksom starta ett bolag och så här. Än att känna att liksom jag känner pressen på att jag måste ha straight A's. Eller jag måste liksom vara duktig hela tiden. För då upplever ju hjärnan att det är ett hot. Att det är någonting... Det är någonting du inte kan leva upp till. Och då får du en helt annat stresspåslag liksom, än att du gör någonting i passion. Så att visst, du kan vara ambitiös. Och jag säger inte att liksom, vi ska lägga lock på ambitionen. Jag säger bara liksom, ha tillit till att allt, om det går i sin rätta takt, så får du med dig själv också. Och som moderator, hur ska man lyckas där? Hur ska man lyckas orkestrera samtalen och interaktioner mellan
olika människor. För man kan vara moderator liksom på den lokala arbetsplatsen och i familjen kanske. Och hur lyckas man balansera? Alltså jag tycker att vare sig du är moderator eller du ska göra en presentation som student eller vad som helst, så ta alla tillfällen där du får förmedla ett budskap som liksom en gåva som du nyttjar. Liksom, det värsta jag vet är folk som bara ställer sig, och inte att man inte kan vara improvisera, för det är många som är duktiga på det, men liksom respektera att nu har du fått en stund där folk kommer att lyssna på dig. Och det är ju den vackraste gåvan vi kan ge i den här snabba världen. Att folk faktiskt har tagit sig tid för att lyssna på dig. Så att för det första liksom, tänk verkligen, vad är det du vill ha sagt i de här stunderna? Och är det någonting som du själv ska föreläsa eller förmedla? Eller om du är moderator, så har du ju fått precis som en dirigent har liksom en roll med orkestern, så har du fått alla de här spelbrickorna som nu ska liksom sättas ihop på ett sätt så det blir magiskt för publiken. Så för mig så är min roll som moderator verkligen att förbereda mig, att förstå vad är de här spelbrickorna eller pusselbitarna som jag har tillgängliga. Vilka är deras, liksom, vad är det de vill ha sagt? Är de duktiga på att säga det själva? Ibland så, ofta när jag har forskare på scen, så kan jag liksom, ibland så är de så inne i sin egen forskning så att jag passar på att läsa igenom forskningen så att jag kan liksom pitcha deras idé, så att man först fångar intresset. Sen kan de nörda ner sig och så här. Va? Så att jag tycker till alla att få lov att få folks uppmärksamhet kräver att du ta den möjligheten och gör någonting bra av det. Så förbered dig, och när du väl står där så jobba från hjärtat liksom. Jobba inte bara från hjärnan liksom, att ja, nu är det här och det här, utan verkligen så här, fan, vilken möjlighet jag har här att göra skillnad med det lilla jag kan göra. Och din man Johan Wester, komikern, han är också moderator. Så ni är liksom två dirigenter i familjen. Ja, vi brukar säga det, när vårt hem är som vackrast med massa blommor överallt, då har vi jobbat för mycket. För man, ofta som moderator, så får man en blombukett i slutet av jobbet. Och då står det såna här vackra buketter överallt. Och Johan är ju sån som då, han får ju kraft i att gå upp och vara och improvisera och ta stunden liksom och så här. Men han har ju också ett helt livs inbyggt liksom, när han går på scen så har folk ju redan köpt hela han som person, så att vi andra, vi får ju liksom kämpa oss upp till den, och då får man förbereda sig lite mer. Och när du är föreläsare då, när du själv står på scenen, hur liksom, jag var på Karolinska nu och höll föredrag, och då var det en massa akademiker som man ska övertyga och entusiasmera liksom, som de har inte köpt biljetterna själva för att vara där. Nej, som man kanske gör till komiker och så. Ja. Det är ingen som tvingar på liksom, folk att skratta. Hur får man med sig människor? Hur får man med sig sjukhuspersonal? Hur får man med sig en skolpersonal, landsting? Hur kommer man ut på andra sidan liksom, och gnistrar? Jag tänker nog först, kommer jag ju först in i min marknadsförare-roll, där jag tänker, vem är publiken liksom? Så att man verkligen förstår sin publik. Det finns inget värre än föreläsare som åker jorden runt och har glömt vilken stad de är i och kör sin grej. Utan att man någonstans har ansträngt sig att faktiskt lyssna in lite, att oj, just ja, det här är ju lärare som går på knäna liksom i vardagen. Det sista de behöver är ju att någon kommer och säger, ja, men det där kan ni ju ändra på själva genom att tänka positivt liksom. Utan att man får linda in sitt budskap efter den publik som man har. Men sen tror jag att det är jätteviktigt att man är autentisk i det man föreläser om. Alltså att man måste prata om någonting som är så kraftfullt i en att det liksom tränger igenom bruset. Jag tror att är vi ute och pratar om någonting som inte ligger där, så hörs vi inte. Då kan man nästan lika bra skita i det faktiskt. Så att funderar man på att ha en liksom, att man tycker, ja, men jag har ju någonting som jag vill förmedla, så det är viktigare att man har tänkt till. Är det någonting som jag vill förmedla för att det förväntas av mig att jag är duktig på detta, fast jag skulle egentligen hellre vilja prata om fotografi, för det brinner jag verkligen för. Då tycker jag verkligen att man gör en föreläsning om fotografi istället för det andra. Så att det autentiska tror jag är det absolut viktigaste. Och sen tycker jag även med föreläsning att
förbered dig, liksom, tänk igenom. Om du har en timme så liksom, även om du improviserar när du står där, så ha dina punkter, liksom, ha en röd tråd så att du berättar en story som folk liksom fastnar för. Vilken är den bästa föredragshållaren som du har lyssnat på? För du får lyssna på många som moderator. Ja, gud. Åh, vad läskigt. Nu blir jag sådär, min hjärna nästan går i kockslut nu. Och vad är det som gör, tycker du, liksom, är det, ja. Det är inte bara vad man säger, utan det är den här att lyckas liksom elektrifiera rummet. Precis. Ja, men det är de som brinner. Alltså, det är ju alla de här som... Men, och egentligen, det är de som är autentiska, som vågar att stå på scenen och vara sårbara, som bjussar lite på sig själv, men som samtidigt har ett starkt budskap. Sen är det olika vad man känner, för man kan ju ha vissa föreläsare som man är så här, gud vad häftigt det här var, vad häftig hon är som har bestigit det här berget eller är världsmästare på det här liksom. Men så efter en vecka så är jag så här liksom, fast ja, men jag är inte världsmästare liksom. Det är inte, vad ska jag använda den kunskapen till? Så att det är olika roller man har liksom, att vilken nisch är det? Är jag föreläsare för att berätta min livshistoria och att andra inte ska göra samma misstag? Eller är jag expert inom någonting? Eller ska jag bara inspirera för stunden så att ett gäng som går ut och lyssnar får lite pepp den kvällen? Och det är mitt bidrag. Så att jag tycker att det är olika liksom. Med alla de som jag har mött på scenen så är det olika vad de står ut för. Och du då som har tillbringat 12 år i New York. Mm. Det är lite så här Dröm Mad Men liksom, de här reklamserierna. Det är epicentret. Mm. Börsepicentret och reklamepicentret på något sätt. 12 år där inom reklambranschen. Berätta om den resan. Ja, men alltså den resan tänker jag tillbaka på som ung, energisk tjej som tappade bort sig själv längs resan, om man skulle göra en förkortad variant av det. Jag kom dit, jobbade hårt, blev belönad för det. Jobbade ännu mer, blev belönad. Jobbade ännu mer, blev belönad. Ny titel, mer pengar, mer ansvar. Så jag tänkte någonstans i den formen att jag har nog fasen knäckt koden. Det är det här livet går ut på. Vad jag glömde i det var ju att liksom jag tappade mig själv. Jag tappade mina värderingar, mina prioriteringar. Jag tog aldrig några pauser. Så New York är ju skithäftigt när man är ung, man har inga barn liksom, och man bara jobbar på. Mm. Och vid något tillfälle så kände jag ändå så liksom, och man pratade inte om stress, så att jag visste liksom, det var inte så att min arbetsgivare sa du får nog lugna ner dig lite, utan vi var ju mitt i IT-bubblan och tyckte att allt var kul. Mm. Och det var något tillfälle, kommer jag ihåg, jag tänkte liksom, men jag behöver nog någonting som jag måste hem till liksom, och jag och min sambo då, vi hade en lägenhet liksom, så tänkte jag, men om jag adopterar en hund liksom, då måste jag ju någonstans tänka, nej men jag måste gå hem, jag har ju en hund där hemma. Yeah. Så att jag gick in på nätet och adopterade en stor fet rottweiler uppifrån Harlem som hade lämnats på gatan liksom, och som var som en poppy så här liksom, och den här hunden då skulle liksom stoppa allt det här. Men är man arbetsnarkoman, som man verkligen är, så släpper man inte sin drog så lätt liksom. Så att jag kom ju på att men man kan ju ha en dogwalker. Ja. Herregud. Det var liksom, så då kunde jag jobba på mina timmar ändå. Så då hade jag väl liksom, istället för att det skulle bli någonting lugnande, så hade vi varje morgon klockan 8 så kom det in en kille med 8 andra hundar i lägenheten, så oh my god, where's Henry liksom, in med hunden och så det blev bara totalt stress liksom. Så att allt jag gjorde där var liksom ett steg framåt och 10 tillbaka i att inte fatta vad det var jag dealade med. Men till slut så förstod jag liksom, jag läste någon bok och det stod liksom någonstans att det här handlar ju om att du är utmattad liksom. Din hjärna orkar inte mer. Det kändes verkligen som en fysisk depression. Så att om du tänker där att hjärnan tror att det står en björn utanför grottan hela tiden i 7 år liksom, så är ju systemet så här hela tiden. Till slut så orkar inte kroppen försvara sig längre, utan den bara släpper liksom. Och det känns som en fysisk depression. Och då var det ju just en läkare som sa till mig att antingen kan du få tabletter för detta eller så kan du gå liksom. Mm. Du kan gå och få till liksom syre och cirkulation och allting.
Så jag började och då hade jag fått min, min första son då. Liksom. Och då du har två söner. Ja. Han var tre när du lämnade New York. Så ja, du var precis. Småbarnsmamma in the Big Apple. Jag var småbarnsmamma och jag ville verkligen vara ute och gräva guld i IT-bubblan. Mm. Så jag gick där hemma med honom liksom, och så tänkte jag när jag gick med honom så kunde jag liksom, ah, jag kan ju lika bra försöka komma i form. Så jag gick och gjorde knäövningar medan jag gick med honom och så tänkte jag, fast jag har ju så mycket affärsidéer i huvudet så jag hade papperslappar överallt. Så jag gick och knäövning och skrev affärsmodeller och till slut så liksom, ja, det är inte hållbart. Och det är ju därför jag brinner så för att få ut det här budskapet. Att hade jag förstått hur hjärnan funkade så hade jag ju tyckt att liksom direkt att men vänta nu, det är ju här som händer. Mm. Så hade man ju kunnat förebygga. Det är ju så jag lever idag. Jag är lika driven, jag är lika ambitiös, jag lever lika snabbt liksom. Men jag läser hela tiden av och justerar. Och i en kultur där det liksom förväntas av att man ska stoppa in när man är managementkonsult eller inom reklambranschen eller så här, där är ju svaret att stoppa det tidvattnet för man signar på liksom av en del av kulturen. Ja. Och sen är det svårt att säga att nej, jag vill ta det lite lugnt nu på över helgen här och över sommaren och så. Nej, precis. Hur ska man förhålla sig till det? Det gick ju inte då. Alltså då det var ju också en signal det att vara på ett företag där klockan 12 på kvällen så var vi ju, halva byrån var ju där och vi beställde in pizza och vi hade inga barn och inga hem att gå hem till. Så att vi hade ju skitkul på det sättet. Men jag blev faktiskt lite glad när jag var uppe i Almedalen i somras och såg just en panel omkring stress inom reklambranschen. Att man som arbetsgivare någonstans har börjat att förstå att det inte är hållbart att liksom köra på den nivån. Sen är det en tuff bransch, den är pressad liksom, så att det krävs att många presterar. Men man har också förstått att ja, fast vi kanske skulle kunna få ut ännu mer av dem om de fick lov att gå hem och vila och återhämta sig och kom in imorgon igen. Hungriga, kreativa, starka i hjärnan. Mm. Så att just det skiftet tror jag generellt i världen att vi börjar förstå kopplingen mellan att jobba 12 timmar är inte nödvändigtvis att vi får mera gjort utan tvärtom faktiskt. Vad var det bästa respektive det sämsta med att bo i New York då under över ett decennium? Det var ju skitroligt att man när man gick hem där vid 11-12 tiden på kvällen så var ju allt öppet liksom och man kunde gå in på Barnes & Noble. Den här stora bokaffären med flera våningar liksom. Och så kunde man gå in där och hänga bara liksom, och titta på inspirerande böcker och sådär. Liksom. Och min äldsta son han lärde sig att gå där inne. Liksom. Det var Barnes & Noble, det var liksom där shit. Det var spjärn mot bokhyllarna. Ja, det var liksom, och jag menar gick man i parken så var det ju bara en massa råttor och ekorrar och hemlösa i hans liksom, höjd. Så, och på gatan var det bara skit och i lägenheten var det inte så mycket plats så det var liksom Barnes & Noble var där man lärde sig det. Men jag tyckte den här alltså dels så älskar amerikanerna för deras sätt att älska vardagen liksom, att livet är inte en enda lång transportsträcka fram till helgen där det äntligen ska bli kul utan det är liksom varje dag är någon form av liksom fest på något vis. Sen blir det aldrig så här pika så som det kan göra här hemma i Skandinavien när man har verkligen fest. Utan det är lite hamburgers och lite jeans och lite casual hela tiden. Mm. Och sen älskar jag New York för att den uppmuntrar till entreprenörskap. Att den hela tiden var, vilken idé du än har så uppmuntras du att men fan, du borde ju prata med min syrra eller du borde ju gå på den här kursen på NYU. Kom ut en sån här katalog. Oh, so you want to start a new day spa, liksom. Ja, kan du gå en kurs för det, liksom. Så att just det att du hela tiden uppmuntras till att göra någonting med dina idéer tyckte jag var jättehäftigt. Ah. Finns det någon baksida? Någon skuggsida? Ja, det finns det. Och den fick jag ju uppleva. Det är väl därför jag inte längtat tillbaks. Det var ju när IT-bubblan sprack. Och du helt plötsligt inte har... Det finns liksom ingen trygghet att landa i. Och man tänkte liksom, oj men det här var inget kul och sen så efter ett par år när vi verkligen låg på knäna i utmattning, i ekonomisk kris så kom september 11 och liksom satte stopp för allt, hela den amerikanska ekonomin. Och i det läget förstå att liksom, då faller health insurance, då faller liksom utbildning och dagisplats och college funds och allt faller liksom. Och förstå det att vi har en kraft av att ha det här hemma är liksom är baksidan av USA.
Och när du återvänder så lyckas du på under några år skramla ihop 12 miljoner till ett filmprojekt. Ja, gud vad det lät glamoröst när du sa det så. Så har ja, jag inte det tänkt bra. På det. Nej, jag tyckte mer det var ett slitsamma år. Ja, det var det. Du skulle bygga en egen YouTube där. Ja, jag kom hem och liksom först tog jag lite jobb i Köpenhamn för att liksom vi skulle komma på banan igen. För vi kom verkligen hem tomhänta. Vi sålde det sista vi ägde på liksom... Bränner man pengar i samma takt som man liksom... För reklambranschen är mycket pengar, men det är också lägenheter i New York och... Ja, vi fick ju liksom... När vi fattat att pengarna inte kommer komma in längre så fick man ju börja titta på vad är det egentligen man har spenderat pengar på. Och då var man så där ungdomligt naiv och tänkte att om man tjänar så här mycket det här året så tjänar jag säkert ännu mer nästa år. Så att när vi fick den chocken så fick vi sakta men säkert börja skala bort tills vi till slut satt i en väldigt liten sommarstuga i West Hampton liksom, som verkligen inte rymde en hel familj under vintertid, utan det var ju liksom mer bara ett sommarställe. Men då hade vi skalat bort loftet i New York och bilar och allting liksom. Och till slut så hade vi liksom en flimark eller en loppmarknad i trädgården och sålde allt. Och så åkte vi hem helt tomhänta liksom. Och då började vi liksom först pitcha i banken att vi fick lov att köpa ett litet hus. Och sen så fick jag ett jobb i Köpenhamn. Och så, men någonstans så hade jag hela tiden liksom drömmen om att få... göra skillnad genom att inspirera människor till mental hållbarhet, till att go slow, till att liksom fan, få med er själva i det hela. Så att det var verkligen att börja om, och det är en häftig resa att tappa allt och förstå att du kan överleva det också. Mm. Gör att det är väldigt lite du blir rädd för efter det. Liksom. Visst, jag vill inte gå igenom det igen. Så jag är otroligt duktig med ekonomi. Och liksom jag spenderar inte pengar. Jag är inte intresserad av att, liksom, ja, att konsumera. Mm. Utan jag vill gärna liksom vara klok i det hela. Och det börjar med ett filmprojekt. Ja, det började med. Inför djur, som vi sitter nu lite. Ja, faktiskt. Alltså, jag kände att jag kom hem och hade liksom fått den första blodad tand av vad webb-tv skulle kunna göra i vårt samhälle. Så jag startade något som heter Sen TV nere i Falsterbo och hade en filmstudio där jag tog in alla inom personlig utveckling och gjorde en massa intervjuer med dem och kastade mig ut i det. Och längs den vägen så fick jag finansiärer som jag tror liksom under åren har vi nog poppat in en hel del, för vi skapade en teknisk plattform och alla de här bitarna. Så det var inte riktigt så där, jag skaffade 12 miljoner, men någonstans så har vi... Så var vi för tidigt ute och brände pengar där, tyvärr. På och ta in riskkapital, så det är inget du rekommenderar till små projekt liksom, där man med stor passion. Jag tror att det beror helt och hållet på vilket projekt man är i. Jag kan tänka så här i efterhand nu med facit i hand att det nog inte... var den rätta vägen för mig. Men det kan också hända att det är på grund av att vi var för tidigt ute. Liksom vi höll på med webb-tv och la upp någonting varje gång jag sa liksom, vi lägger upp nya intervjuer varje måndag, så var alla så, åh gud vad synd, jag går ju på Friskis och Svettis på måndagar. Liksom. Så att då var liksom, jag fick ju förklara för folk, nej det ligger där, ni kan titta på det när ni vill. Det var lite som bo.com. Ja, men faktiskt. Det låter mycket mer häftigt att jag var i den kategorin av misslyckande. Men jag tror vi var för tidigt i marknaden. Men... Var det något av de där porträtten, mötena, som liksom, du bär med dig nu? Något råd eller någon människa som etsar sig fast hos dig? Det gjorde de nog allihopa. Liksom. Jag tyckte det var väldigt lyxigt att få träffa alla de här människorna. Jag tänker nu, eftersom Jesper Juhl då, som är en duktig barn, ska man kalla psykolog eller vad, nu blir jag nästan osäker på, men han var ju otroligt duktig på hur vi skulle liksom bete oss med barn, och att han just gick bort nu här för bara någon månad sedan, så tänker jag på lyxen av att faktiskt ha fått liksom intervjua honom över ett par dagar och verkligen sitta med honom, även om det var en
tung process liksom, att få ut allt och så här. Mm. Så var det ändå rätt häftigt, för han var en otroligt klok man. För ni intervjuade timme på timme på timme och sen klippte ni ner det. Ja, så att med honom har vi ju då gjort en hel serie baserat på en av hans böcker som då kan få ha en 10-12 avsnitt liksom. Mm. Vad tror du det innebär att vara människa då, Trine? Oj, vad stort det blev nu, Daniel. Vad tänker du då? Vad det för... Jag tänker att han är inte längre. Kanske är människan någon annanstans förhoppningsvis, Jesper. Men, men du är fortfarande här. Ja. Vad innebär det, tror du? Att... Jag tror att det innebär att... på något vis så innebär det att hjälpa till att föra mänskligheten framåt på något vis. Jag tycker man har en roll i det. Och den växer mer och mer på mig. Att liksom, hur vill jag bidra? Och jag tänker på ett citat som faktiskt när jag var som mest utmattad i New York och var ganska arg över liksom vad som hade hänt och att ingen hade sett det och så här liksom. Och då plötsligt så stod jag med en kudde som, där det var broderat, där det var ett citat från Moder Teresa där det stod: "If you want to promote world peace, go home and love your family." Mm. Och då tänkte jag lite så här liksom att det har jag burit med mig genom åren, att det kan vara så lite som det du bidrar med till världen. Mm. Att mitt bidrag kanske är att vara världens bästa mamma liksom, eller världens bästa väninna. Men det kan också vara större, beroende på vad du mäktar med liksom. Och det sista vi ska ha är liksom, vi ska inte både ha flygskam och bidra till världens skam. Men jag tycker liksom att ha koll på: vad är det för superkraft som just du har fått i livet? Och hur vill du använda den för att föra mänskligheten framåt? Eller för att göra skillnad? Eller för att göra så att imorgon är lite bättre än idag? Eller så att göra att om du inte fanns så skulle det liksom lämna ett lite tomrum. Eller att världen blir lite bättre för att jag finns i den. Och det tror jag är meningen, att jag ska verkligen liksom kunna leva upp till det på något vis. Trine, tack för allt som du har bidragit med. Ja, och varmt lycka till nu på din fortsatta resa mot framtiden. Och slow. Ja. Gå långsamt genom livet. Det ska jag. Tack så mycket. Tack så mycket.